Nu ska vi se. De där gamla fällknivarna som inte går att få vassa, vet du. Jo då, de går att få vassa. Här har jag den då. En gammal fällkniv som jag haft väldigt länge. Som aldrig har varit vass förrän jag lärde mig att slipa. Och de är lite krångliga att slipa, men när man väl får dem vassa då håller de äggen längre än vad vanliga knivar gör. Faktiskt. Ska vi se. Syns det någorlunda? Ja. Nej, det, jag trodde också att det var omöjligt att få dem vassa i början. Men det tog ett tag att lära sig det. Och det är inte bara tekniken, det är stenarna man använder också. Japanska stenar och diamantstenar. Ja. Där har vi en vass kniv.